Laila Bagge och Pernilla Wahlgren drev fram till 2014 ett företag ihop. Det var bloggportalen The Modern Mom som de hade tillsammans. Då var Laila Bagge gift med Pernilla Wahlgrens bror Niklas Wahlgren och de umgicks mycket. Men efter skilsmässan så slutade Pernilla och Laila att umgås. Den gemensamma bloggportalen splittrades och även vänskapen falnade. Och nu berättar Pernilla Wahlgren om vad som hände i henne och Laila Bagges relation. Hon berättar att de avbröt samarbetet med bloggen då de enligt Pernilla har olika syn på hur man driver ett företag. Hon säger också att eftersom deras barn är kusiner så ses de, men det är inte på samma sätt som förut. I ett mejl svarar Laila Bagga att det är tråkigt att Pernilla känner så, men att de faktiskt ses då och då. Men trots att bloggportalen lagts ner så går det ingen nöd på varken Pernilla eller Laila. De båda driver flera företag och miljonerna rullar in. Och så syns de båda i tv-rutan i program som Valgrens värld och Kan vi hjälpa till.